Hur många kanelsnäckor kan förväntas väga mer än 86 gram om man en dag bakar 400 kanelsnäckor? Och vi vet att vikten är normalfördelad med en medelvikt på 80 gram och en standardavvikelse på 3 gram. Så det jag gör då är att jag tittar i formelbladet efter den där grafen som visar då ett normalfördelat material. Och sen då vill jag veta hur många kanelsnäckor som kan förväntas väga mer än 86 gram. Och 86 gram, det är ju detsamma som 80 gram plus 2 stycken standardavvikelser. Så det betyder då att 80, vi kan skriva här nu, 86 gram är 2 standardavvikelser från väntvärdet. Eller medelvärdet. Så där, så då befinner vi oss ju här vid den här linjen. Och det är alltså då 2,3% av alla mätvärden som ligger över 2 standardavvikelser. Så 2,3% av alla mätvärden ligger ovanför medelvärde. Plus 2 standardavvikelser. Sådär. Så tar jag mina 400 stycken. Och så multiplicerar det med 2,3%. Så tar jag här då 200. Nej, förlåt. Det var ju 400 vi bakade. 400 gånger 0,023. Och då får jag det till ungefär då 9,2. Så 9 stycken. Svar. Man kan förvänta sig. Att 9 stycken väger mer än 86 gram.